allihopa. Idag tänkte jag göra en video om vad jag fick på min födelsedag. Eftersom jag fyllde år förra söndag så tyckte jag att det var jättebra att visa vad jag fick. Så då börjar jag med vad jag fick av mina föräldrar. Och då fick jag en tröja. Så här. Med en fågel där. Så här, knappar. Jättefin. Lite nöjd. Tack. Och sen så fick jag en hoodie-tröja. Så här står det Hollister, California, 1922. Ja, den är jättefin också. Och så fick jag en till Hollister hoodie-tröja. Så här, ja, det står ju också så här Hollister, California, 1900. Fast det står ju 22 i mitten här. Så här. 22. Står det. Och den är jätteskön. Och sen fick jag en till. Men den är lite... Alla är olika modeller. Här, det finns ingen dragkedja på den här. Och så här, fickan sitter ihop. Det är liksom inget, ja... Att dragkedjan sitter emellan. Ja, det är jag jättenöjd med. Och sen... Så fick jag också en kam. Jättebra. Tycker jättemycket om den. Ja. Kammar jättebra. Och sen fick jag också ett piano. Men jag tänkte jag visa pianot sen i slutet. Så att ni vet. Och så fick av mina brorsor. Av ena brorsan så fick jag örhängen. Jag tänker jag börjar med de här. Så här. Körsbär. Jättesöta. De tycker jag jättemycket om. Sen fick jag ett par smiley-gubbar. Med så här hörlurar på. De är jättegulliga. De tycker jag väldigt mycket om. Och av min andra brorsa så fick jag en sladd. För min förra sladd gick sönder. Så det var jättebra. För den här är mycket coolare. Så här lite längre också. Lite så här... Lite längre. Så den är så här lite coolt mönster. Ja, den tycker jag jättemycket om. Och av mina kompisar så fick jag... Av mina kompisar så fick jag ett iPhone-skal. Så här en kattunge med så här öron. Tänkte ni ska få se hur det sitter på min mobil. Så här sitter det. Jättebra. Jag låter den sitta kvar. Sen fick jag också av henne ett par örhängen så här. Oval, blommor och hjärtan. De är också jättenöjda. Tack så mycket. Och sen fick jag också en parfym av en annan kompis. En mango. Det är jättegott. Jättebra. Köp på The Body Shop. Om ni undrar vad. Sen fick jag av en annan kompis. En Victoria's Secret parfym. En Sousa Flirt. Jag vet inte. Ja, så här ser den. Luktar jättegott. Sen fick jag också en annan kompis. Många annan här, ja. En mango temperature. Så här. Luktar jättegott. Ja. De är jag jättenöjd med. Och sen fick jag ett presentkort på Mariberg. Så här. Så här ser kortet ut. Jättebra. Det tycker jag jättemycket om. Och så... Av en kompis så fick jag en kopp. Den är jättesöt. Med så här...
ja, jag vet inte, blommor man kan ha som hållare typ. Så här ser koppen ut. Jättesöt. Jag älskar asken den kom i. Så här matchande. Ja. Så den är jag jättenöjd med. Den är jättesöt. Och sen fick jag en filt som är jätteskön och så var man. Ja, det var allt jag fick. Hoppas ni gillar den här videon. Och förresten, just det, jag ska visa mitt piano. Så att jag glömmer det. Där. Det står lite grejer på det, men ja, så ser det ut. Ja, det var allt jag fick. Hoppas ni gillar den här videon. Likea. Ja, prenumerera. Ja. Hej då!